Hej! Nu kan man så gurka i nästan hela landet. När det är dags för dig, det kan du gå in och se i Gardener-appen, så ladda ner den. Men innan jag sår gurka så ska jag först kolla på ett litet test jag gjorde, och det gäller purjolök. En del säger nämligen att det spelar roll om man klipper purjolöken eller inte för att få en stor tjock lök där nere. Så jag klippte hälften här, lät hälften vara. Och jag tycker man ska kunna se lite att det är lite kortare blast här, för det är med löken det är svårt att se. Men folk säger att man ska klippa två gånger. Så nu klipper jag dessa igen innan jag planterar ut dem, och sen får vi se hur det blir med dem. Men nu ska vi starta ett gurktest. För där säger en del att det spelar roll för grottiden vilken ände av gurkfröet man sticker ner först. Teorin är att man ska sätta ner spetsen först, för det är där roten kommer ut, så då får man en snabbare grottid. Men givetvis ska detta testas, så jag har ett testtråg här. Vi har melonfröer som är en gurkväxt. Då kommer vi göra ett sexpack med spetsen ner, ett sexpack med toppen ner, ett sexpack med liggande frö, ett sexpack med frön som liksom är på högkant. Så har vi melon här, så har vi gurka här, så nu in med fröerna. Så, nu ska det bara försiktigt lite jord här ovanpå, på med lock och så in med det här på en värmematta. Så kommer vi få se resultatet bara som gro fortast om kanske bara några dagar i helgen. Och det vill ni ju inte missa. Så ett, ladda ner Gardener-appen så ni har koll på er trädgård och odling. Två, följ oss här på sociala medier så ni inte missar den rafflande upplösningen av gurkväxtfröexperimentet. Lycka till!